242, en blåval avger ljud med frekvensen 12 Hz. Det kan vi alltså inte höra. Vår hörbarhetströskel ligger på 20 Hz. Om vi har, i varje fall när vi är små. Nu, när man är äldre så minskar ju hörbarhetsområdet lite grann. Men 20 000 brukar man säga. Så det ligger under det. A. Hur lång är ljudets våglängd? Ja, det vi behöver känna till här det är vågutbredningshastigheten för ljud i vatten. Och den är ungefär 1500 meter per sekund. Så det är betydligt snabbare i vatten än i luft. Så det här är känt. Det här får vi anse att det är känt. Och eftersom frekvensen också är känd, det här är en synnerligen trivial uppgift. Lambda blir alltså V genom F. Så det är 1500 dividerat med 12. Det är 125 meter. Så ser våglängden ut i vatten för ljudet från en blåval. I B, vilken frekvens har ljudet när det kommer upp ur vattnet och fortplantar sig i luften? Det kan ju hända att det gör det. Men frekvensen beror inte på mediebyte. Jag brukar tänka på vågor som kommer in mot en strand, vattenvågor. Man var lite försiktig när man gör analogier. Men frekvensen för vågor är ju konstant på olika djup. Annars hade det blivit väldigt konstigt. Då hade ju vågorna hopat sig när de nådde land. Ute till havs så kan det vara väldigt lång våglängd. Och där är också våghastigheten större. Men frekvensen är densamma. Och när vågorna kommer in mot land, då minskar ju våglängden. Men hastigheten avtar också. Däremot gör inte frekvensen det. Så frekvensen påverkas inte av mediebytet. Så frekvensen är densamma. Jag skriver oförändrad här. Det kan vara lite lurigt att inse det, men det blir ju en motsägelse med vattenvågor om frekvensen skulle ändras. När vågorna närmar sig land och vattendjupet är olika. Så är det inte. Den är oförändrad frekvensen alltså. Oförändrad frekvens får vi lägga till här. Så,